Ja, kära vänner. Ja, det blir bara värre fram och natt. Ja, det blir ju det. Och nu är det lördags kväll, alldeles strax. Ingen lördag som helst. Nej, det är pigglördag. Det är den första pigglördagen i den röda oktober. Vi kommer tillbaka till det där med röd oktober och scare event, alltså skräck. Scenariot alltså. Det hemskigaste av allt hemskigt. Ja. Nu tar spänningen upp här och dramaturgin övergår till, ja, jag vet inte vad man ska kalla det för. Men fantastiskt, det är det. Ja, ni är fantastiska. Så vi tar och skriver den 5 oktober. Mm. 2022. Och då, kära vänner, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det är fantastiskt, det måste man säga. Jaha, och det händer så mycket konstiga saker och man ja, det cirkulerar massor med uppgifter i rader av olika sammanhang och mycket av det här går ju ut på just det här skräckporren alltså. Jag vet inte, ja. Och det handlar egentligen om något annat. Det handlar om det moderna kriget där. Vad har då kärnvapen för roll i det här? Ja, en sak som i alla fall Donald Trump helt säkert. Vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal. För att folk ska förstå den verkliga innebörden av atomvapen. Röd oktober. En roman av Tom Clancy. Den står här någonstans bakom mig som av en jävla händelse alltså. Här står de här böckerna av Harry Winter också. Ja, dock står inte Corners bok här kan jag väl tillägga. Men den läste jag med visst nöje faktiskt måste jag säga. Och som sagt, där finns det ett scare event också. Fast det är mer effektuerat på något vis. Alltså. Ja, vi har ju sagt att det kanske ligger lite i faran. Så jag blir alldeles storögd. Alltså. Jag blir väldigt rörd av det här. Alltså. Ja. Men den där är ju det liksom, det tar ju loven av befolkningen. Och vad är innebörden av atomvapnet egentligen? Ja, vi vet ju det här alltså. MAD. Mutual Assured Destruction. Andra slags förmågan alltså. Och röd oktober handlar ju om det här ovillkorligheten i det där när man har en ubåt som kan smyga sig obemärkt. Den andra metoden som synes vara lite mer aktuell idag, det är ju den här domedagsprofeten då. Poseidon eller Neptun eller Ägir. Det beror på lite på översättningen det där kanske. Treud är det väl i alla fall då, just det. Kanske det är, ja. Ja. Är lite speciellt det där. Och den där torpeden då, den rör sig väldigt snabbt alltså, så den är inte sådär jättelätt att bekämpa alltså. Nej, den är ju inte det. Den är ju inte det. Och nu cirkulerar det uppgifter om att man har då bombat då Nord Stream, amerikanska flygvapnet har gjort det. Och till de teorierna kan man väl i så fall tillfoga då en del saker. Man skulle kunna säga så här att vad de här båtarna gjorde där då under tiden före incidenten, det kan man väl kanske säga då ganska enkelt skulle kunna sammanfattas med anlednings förberedande åtgärder då, alltså man apterar någon form av utrustning i anslutning till ledningen alltså. Och för moderna bomber har inte sällan en sån funktion, de är liksom målstyrda. Och man kan väl säga att sånt man ska
slänga på gasledningar med ganska stor säkerhet måste vara lite målstyrt då sådär. Mm, det kan vara så, ja. Mm. Men det gör ju å andra sidan själva den här stuntet med att man gick ner för att nå en viss fällhöjd. Det verkar lite konstigt alltså. Det verkar ju nästan som att man spelar teater, eller? Men det kan ju vara så att allt det här är teater på det viset. Mm, det behöver ju inte ens vara hål i ledningen, det vet vi ju faktiskt inte på det viset. Nej, det kan ju vara så alltså. Mm. Mm. Ja, det här med linjedragning eller linjesträckningen alltså. Det verkar i alla fall schysst av dem att verkligen klargöra. De har inte samma problem med klargörandet av bottenbelägenheter som man har när det gäller Estonia. Det kan man inte påstå i alla fall. Ja, ändå synes det finnas några anslag till gemensamma nämnare av intressen liksom. Mm. När man kanske glömmer åt det ena eller glömmer åt det andra, man vet ju aldrig riktigt, så hur ska man kunna veta det liksom? Ja, det är lite komiskt det här faktiskt, det måste jag faktiskt säga här. Och vad, det händer så väldigt mycket konstigt alltså. Som sagt, den här Poseidon i båten, den ger ju onekligen att fallen till synes stark andra slags kapacitet i det här MAD, alltså terrorbalansen alltså. Mm. Och det var ju det som den här filmen handlade om. Och den ligger ju faktiskt som av en händelse på Netflix nu bland de som går bäst också. Tänka sig. Ja. Kolla alla andra på den här, måste jag kolla. Och han heter nu den här politiska officeren där, ja. Mm. Ja, det där är konstigt. Mm. Ivan Putin. Och de här Harry Winter-böckerna, det är ju lite liksom handlar om det kalla kriget i det här. Och, märkligt det där. Men då har de glömt den här faktorn med den djupa staten så alltså. Det är ju konstigt. Och någonstans var det väl ändå så att i alla fall Bosse Hugmark och Stellan Bojerud kände till att den djupa staten existerar. Det kan vi nog fan utgå ifrån alltså. Ja, det kan vi nog faktiskt göra. Mm. Så glömmer de den detaljen i det här alltså. På något vis alltså. Man flaggar liksom upp för möjligheten i utvecklingsförloppet, i scenariot så här. Mm, det gör man. Det där är ju lite komiskt faktiskt, det måste man ju säga. Och kanske lite väl talande, och då menar jag lite väl talande i den meningen alltså. Och det här med Red October. Mm. Tänk alltså, det kommer en massa såna här postningar om det här. I Q-sammanhang. Alltså Donald Trump har ju sagt att Q verkar rätt så sanningsenlig. Han tycks känna till en del om den saken. Vad det nu kan bero på. Det vet inte vi alltså. Vi vet ju inte det alltså. Men ett riktigt scare event alltså. Är nog det som krävs. Och frågan är vad det ska riktas mot. Vi har ju haft lite önskedrömmar om sådana här. Corner-caset alltså. Gör alltså den svenska befolkningen skiter i brallan, men det går inte. Den kommer härda ut atombomber hur lätt som helst. Alltså. Det är fan plånboken som gäller alltså. Här är det mycket bättre att ha sina pengar helt enkelt. Ja. Om man är död eller inte, det är fan inte så viktigt. Nej, det är sant. Alltså. Kan man ju tycka. Då är det inte så mycket annat som är viktigt heller kanske. Så vitt det går att utröna i alla fall. Ja, det där är ju naturligtvis någonting som man ska ta på lite allvar här nu alltså. Nu gäller det att få ihop optiken här, och Magdalena, hon har ju sitt med sitt lilla krigskabinett som hon tänker eller som ser ut att kunna instifta här. Jag vet inte, kommer tillbaka till det flera gånger idag faktiskt av någon märklig anledning. Ja, jo, vi får väl se då om hon skapar ett sånt här litet krigskabinett då. Mm. Och om USA kommer till Sveriges stöd på någon slags grundat på någon slags
kristillstånd, yttre eller inre. Det mest rimliga är väl kanske att det är ett yttre hot alltså. Och skulle det bli en upptrappning mot USA, ja då är det naturligtvis motiverat med en ökad truppnärvaro i Sverige från amerikansk sida alltså. Mm. Så skulle det ju kunna vara. Alltså det är ju inte helt omöjligt. Och då får man ju hit den här frivilligheten. Och då så att säga, slipper man ju den här olägenheten med att den här så att säga, besökande truppnärvaron ses lite illa kanske. Mm. Det är väl skönt om det händer någonting långt bort så där, så kommer ju svensken med glädje ta emot det här. Jag tror faktiskt alltså. Det kan vara en grej att tänka på i dagens läge alltså. Men samtidigt får man inte heller glömma bort, det finns ju kinesiska intressen i Sverige fortfarande. Någon bygger sig in i helvete på västkusten alltså. Någon tänker satsa stort. Det är inte lokala småföretagarföreningen i alla fall, det kan man konstatera av volymerna på byggena. Mm. Någonting händer alltså. Mm. Inte bara i Kalkutta. Där händer det också. Mm. Där händer det också. Ja. Som sagt, man måste få till stånd en trovärdig situation. Det handlar om optiken, det handlar om opinionen. Det handlar om opinionen med sig. Människor ska få en bild och så vidare. Och det här är ju inte på något vis frivilligt från den djupa statens sida och de som har skyddat den djupa staten under, ska vi säga, överskådlig tid. Dock ska vi lägga in en liten passage i det. Alltså, dels är det här planerat under väldigt, väldigt lång tid. Alltså, så vi kan väl säga att under de flesta människors vakna tid i de här sammanhangen, alltså om vi drar bak det här kanske till från 2005 till 2010 där någonstans, det är inte särskilt många av dagens engagerade som gjorde så mycket väsen av sig i alla fall. Så kan vi säga. De skrev inte så mycket på internet. Nej, sådär alltså. Mm. Jag vet inte, konstigt det här alltså. Hur kan det vara? Ja, man får tänka sig kanske att om de har planerat det här, så har de i alla fall tänkt på att det här med tiden alltså för utvecklingsförloppet, alltså hur lång tid framåt måste vi planera för att gå i mål? Vi kan inte sluta planera och sen tror vi att de andra, ja då lade de också av att apropå ingenting då. Nej, det så tror inte jag alltså. Mm. Så det här måste nog ha varit så att säga, i säck innan det kommit på sig under väldigt, väldigt lång tid alltså. Rent ut sagt, till exempel det här med Brigitte Bonnesen idag eller i den här veckan nu som börjar. Vi kommer tillbaka till det också. Need no worry. Nej. Men hur länge måste det där ha varit igång egentligen? För tittar man på intervju med henne så är hon ju liksom inte, hon verkar ju inte alls vara på så vis att hon är helt tappad. Hon kan vara absolut en bra skådis, det tror jag. Men frågan är hon Bonnesen dansk? Största grejen börjar i Danmark just också. Mm. Ja, vem anmäler? Swedbank, Bill Browder. Mm. Hermitage Foundation. Mm. Magnitsky-grejen. Mm. Mm. Det där är konstigt. Kan det hänga ihop? Det hänger ihop. Det hänger så in i helvete ihop. Det gäller bara att tänka ut lite. Gjorde den där frivilligt, tror han, anmälan. Kanske han har något tråkigt att vänta på. Kanske han förstod eller fick påtalat för sig att det här är en större operation än vad du förstår. Vi har planerat mycket längre och nu ska du göra så här. Och alternativet, det är så charmerande, kära vän. Mm. Kan det vara så? Kan det vara så? Och det här gäller naturligtvis även i de politiska sfärerna. Man ser att till exempel Jim Jordan i den amerikanska kongressen, han ger sig liksom inte på Big Tech. Han gnäller inte på deras censur. Han har till och med tagit emot pengar från de här. Mm. Det är ju så alltså. Det är ju så. Och ändå försökte den djupa staten sänka honom med någon larvig övergreppshistoria där. Mm. Ja.
Det där är jävligt speciellt alltså. Kan det vara så att man måste spela spelet för att det ska fortsätta? Och det går ut på att det ska fortsätta för att man ska kunna exponera de här missförhållandena på djupet och till en omfattning som de faktiskt har verkat över tid. Alltså, det, återigen, alltså det här med att gripa, det första man gör det är att gripa Hillary Clinton. En marionett liksom. Ja, men vad bra. Lite pedogate ovanpå alltihopa, va? Ja, men vad fint liksom. Det fanns ingen anledning att misstänka att när du börjar bli hemleveranspizza eller vad det nu var också. Med mystiska koder och sånt där. Alltså, jaha. Ja, jag vet inte. Det är mycket. Men det här var lite inledningssnack bara sådär. Men som sagt, ni ska ha det största av tack som alltid alltså. Som utgör den här förändringen vi vill se i vår omvärld. Och det är lite kul nu, även om det ibland blir lite yvigt på sina håll. Va? Så man kan säga att man lägger inte tillräckligt med energi på att tänka efter alltså. På det sättet. Det är ju så alltså. Och ja, det blir lite sådär, men många kanske vill väl liksom, jag vet inte, men det är en vars resa alltså att göra med sig själv, i sig själv alltså, för bara om individen utvecklas kan samhället utvecklas. Och som alltid då, tack för gåvor på Swish och Patreon, tack för att ni fördjupar er på karlroberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och det här är ju en lång historia alltså, det är en lång resa och ja, det finns inlägg på bloggen där från 2007 och någon gång för länge sedan så sa jag så här att det kommer att sluta med allt det här alltså. Och det här baserar sig alltså på det moderna krigets beståndsdel. Den analysen är liksom rätt ovillkorlig i de sammanhangen. Att det kommer att sluta med att den svenska befolkningen står på knä mot öster och ber Vladimir Putin leverera kolväten alltså. Mm. Och det behöver ju inte ens bara vara till Sverige. Så är det också. Mm. För nu ser det ju väldigt dumt ut alltså. Nu måste ju så att säga USA etablera kontroll över de dansk-svenska ekonomiska zonerna. Mm. Det får ju inte bli tal om att man ska reparera de där, vad man nu ska göra, men de här gasledningarna, det kan ju inte vara tal om alltså. Nej. Men samtidigt om det här är då jordens genom tiderna största stingoperation, en militär stingoperation alltså. Mm. Så ligger det grund för det här folkbildningsprojektet. Och det viktiga med allt det här, det är ju alltså folkbildningen. Det är alltså inte att vinna så här alltså. Och om man sen så att säga i sin målsättning förlorar på sista raden, då må det ju vara så. Men det är liksom fortfarande för sent för den djupa staten då. Då är det redan för många. Då håller man håller bara på att slå ihop basken alltså. Mm. Så det är för sent nu alltså. Oavsett, det är liksom ingen mening att göra några sådana här varianter hit eller dit. Men man får ju så att säga, man har ju naturligtvis låtit det här spela ut sig på det här viset. Och det har ju varit meningen hela tiden. Men då måste man ju ha saker på insidan. Man måste ha, ja, till exempel en sån som Lindsey Graham lär vara åt det hållet. Alltså då menar jag inte någon jävla sexuell preferenskarta här, utan det förefaller som att han spelar rätt så tappert åt både det ena och det andra hållet. Och det är lite märkligt kan man tycka. Motsägelsefullt, milt uttryckt alltså. Mm. Ja, och vi minns ju det där med den här fyrstjärnig generalmajorchef för generalstabskåren där alltså. Joseph Dunlop där. Oh. Mm. Han grät ju nästan, så elak var Graham i det föröret. Och det vet man ju inte vad den här militären hade för så att säga kaliber i moraliskt hänseende. Det kan man ju inte vara säkra på, nej. Och man måste nog förstå att ska man bekämpa en verksamhet som bygger på infiltration och korruption, så får man nog inte vara helt främmande för att själv
använda samma metoder alltså. Det tror jag man ska akta sig noga för att tro att man slipper, för det kommer man inte att göra. Sen är det naturligtvis en enorm uppgift att hålla det här inom ramarna för det rättssystem som man faktiskt måste följa i det fall det är ett rimligt rättssystem, vill säga. Och där gör man gällande att den amerikanska konstitutionen är det. Vi har väl lite svårare kanske här i landet, precis som att Adolf Hitler inte begick några lagbrott. Men det var ju stiftade lagar för att bete sig som man gjorde då, så det var väl inga konstigt med det alltså. Nej. Man får tänka efter lite grann så där. Och distriktsåklagarnas utredare i USA där har funnit en lite lätt motsägelsefullhet eller motsägelse då, i form av att den här informationen som valinformation och sånt här, den lagrades alltså på servrar i People's Republic of China. Och inte bara den alltså, det var ju massor med information tydligen. Jag vet inte om det spelar någon roll alltså i det här. Men kan det vara så att det finns en djupa staten i Kina och att det finns någon entitet, något intresse som försöker motverka det här? Det har funnits länge, säger kineserna alltså. Fast i form av en liten familj, bara sådär, apropå på ingenting en passant. De säger aldrig någonting annat, i alla fall inte vad vi hör. Och då kan man säga så här, och om man dessutom mest följer internationella medier, tycker man borde se någonting där alltså. Nej, det gör man inte. Inte det konstigt? Det är liksom samma lilla konstiga gäng och liga hela tiden. Det är fantastiskt. Totalt fantastiskt skulle man kunna säga. Och vi får väl anta att förberedelserna är tillräckliga faktiskt. Det ligger liksom i sakens egen natur. Jag tycker det låter lovande för Bonesson, måste jag ju säga alltså. Ja, hon har ju varit och snackat med amerikanska myndigheter i det här. Det är ju det alltså. Vad fan hade de för intresse av henne egentligen? Ja, det med dollarhandel, men vad litar de inte på svenska nu? Ja, svenska rättssystemet. Gjorde inte han, vad hette han? Ja, Mac. Nej, jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Nej. Han är den nationella säkerhetsrådet. Och alltså, Brian Mac Robertson. Nej, det var inte. Nu måste ni komma ihåg det här snart alltså. Så är det. Och Sydkorea har då i ljuset av sin nyligen störtade missil då, som de har skjutit iväg. Och det ska man väl säga, så i de här tiderna så kan ni vara helt säkra på en sak som världen aldrig har skådat tidigare. Och det är att bedömningen av strategiska, militära och operativa förmågor är lite varierande, så skulle vi väl kunna säga sådär. Och det här med tredje världskrig och det blir inget sånt. Det finns inte en möjlighet alltså. Men det kommer ställas till, så scenen kommer ställas till för det, så är det ju. Och i korta drag då alltså, så det är fantastiskt bra, borde påpassligt att få till en enorm tempohöjning någonstans, kanske till exempel i bortre Asien då, Nord-Sydkorea, det skulle vara en grej alltså. Sen kanske få till då att man har indikationer på att den här jävla ubåten dyker upp där inom eldavstånd alltså. Men tyvärr, det jävla eldavståndet är ju atomdriven, sägs det. Den tar inte så ut på bensin eller bränsle eller sånt där liksom. Så är det ju inte. Och man kan ju säga så här, att man inte har i händelse av en sån händelse då se till att förbereda målterrängen så att säga, lagt någon form av signalutrustning. Passiv alltså. Som
kan aktiveras och göras aktiv när man är inom ett lagom. Det är ju ingen idé att liksom, om den här jävla torpeden skjuts från andra sidan Atlanten liksom. De har alltid i världen på sig att sätta stopp för det där alltså. Oavsett om de kan eller inte så har man i alla fall tiden. Och det brukar vara en dålig grej att ge motståndarna. Inte minst utifrån, det kan ju finnas en möjlighet att man inte riktigt vet eller känner till all operativ prestanda hos alla vapensystem som mottagaren förfogar. Det är inte alltid, alltså nu för din kan man tro att det är alltid i alla fall, som man så att säga redovisar det i Dagens Nyheter eller Aftonbladet. Nej, det är inte så. Alltså det är dåligt militärt beteende helt enkelt att göra på så vis. Alltså det där med överraskningsmomentet som Donald Trump sa att han skulle låta det för. Det finns en fan poäng med det alltså. På så vis. Det ska man inte sticka under stol med faktiskt. Jaha, och inte nog med det. Sydkorea har dessutom byggt ett underjordiskt laboratorium en kilometer ner då under ett berg då. För att studera universums hemligheter. Och det är enligt ett pressmeddelande från South Korean Institute of Basic Sciences. Och det här ligger alltså 1000 meter ner under berget Jemisan i Gangwon-provinsen. Och det är ju en lite lustig pryl alltså. Så här nu att gå ut med. Är det andra som har grävt då? De hittar en diamant någonstans va? Som hade tryckts upp. Kom inte den riktigt liksom lite djupt ifrån? Så det verkar vara någonting med det där jordens inre här nu. Jag vet inte. Någon annan hade hittat att man kunde ta all energi som man någonsin behövde från jordens kärna. Mm. Den vet jag inte heller om det är så lämpligt. Men det lär ju kunna visa sig. Mm. Men inte om enskilda nyttomaximeringsintresse ska ha fingrarna på det. Då kommer det inte att visa sig. För då tar de den väg som de tjänar mest på. Och om det är så att vi ska återgå till stenåldern så blir det helt enkelt. Ja, och det här med Ringhals som kokar torrt där. Händer det? Den mänskliga faktorn, det finns inga sådana styrsystem för att skydda verksamheten alltså. Ja, man tror ju att det skulle kunna få göra det faktiskt. Ja, men ungefär som man är uppe på taket behöver ett sel eller snöre som är lina som man sitter fast i sådana här. Inte här, nej. Inga sådana prylar alltså. Nej, det verkar dumt. Ja. Men man kan väl säga så här, om det inte behövs det så då undrar man vad är det som är så jävla farligt då med det där då? Kan det vara något? Det kan också vara en lite annorlunda tankebana just på samma tema då liksom. Mm. Ja. Elon Musk och hans historia med Twitter. Det här är ju någonting som spins då ordentligt och det spins inte minst av svenska medier och till exempel Svenska Dagbladet. Och det här är ju lite komiskt då för Elon Musk då, ja, han är ju lite speciell, alltså visar sig på något vis ha idéer om till exempel om Ukraina-konflikten som Ryssland tycker det. Men det är ju fantastiskt bra, så kan man göra. Mm. Samtidigt så går nu Twitter med på det här budet då på något vis. Och det här med bottarna, ja. Ja, hur kan det vara? Kan det vara så här att Elon Musk inte tänker lägga ner det där? Nej. Kanske tänker han samla ihop ett eget bullhorn. Kanske man från början i den här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet hade räknat ut att man behövde jallarhornet ordentligt. Kan det vara därför som Jim Jordan låter Big Tech vara? Kan det vara så? Jag vet ju inte. Det är svårt det där. Det kanske sprider sig ändå liksom. På någon liten kanal så där. Hej och hå. Ja, på TikTok. Man får flera miljoner träff. Folk som inte har lanserat något själva. Ja, det är fantastiskt.
Ja, eller så är det inte så fantastiskt. Och ja, antingen ska väl då Twitter sänkas eller räddas. Och man får nog vara lite sådär... inte trög, men man tänker man efter lite så vad fan... Varför tar han det här nu då? Och dessutom till ett fallande kursvärde. Dramatiskt fallande kursvärde. Och existensen av bottar. Vad den är liksom. Och sen sa Mike Pompeo i någon sån här memory of understanding. Alltså. Han åkte ju runt där. Det var ju innan vi höll den här föreläsningen i Trosa för 100 år sedan. Eller vad kan det vara, 2 år sedan kanske. Ja just det, du tjatar om det där. Ja. Vad handlar det där om? Det handlar om clean internet. Inkluderas bottarna, vad har de för roll på clean internet tror ni? 150 länder var det då. Över 150, 154 tror jag det var. Det där är ju speciellt. Det får man säga. Amerikanska Delaware blev Elon Musks fall, skriver Svenska Dagbladet. Ja, Svenska Dagbladet och amerikanska Delaware, höll jag på att säga, New Sweden alltså. Ja, denna sömniga lilla delstat som ligger strax söder om Pennsylvania och New Jersey har ofrivilligt stått centrum för en långtgående konflikt mellan miljardären Elon Musk och sociala mediejätten Twitter. Om mindre än 2 veckor skulle rättegången i Delaware starta. Den skulle avgöra om Elon Musk behövde fullgöra det avtal han skrev på för att förvärva Twitter för runt 44 miljarder dollar. Kort sammanfattat verkar Musk ha ångrat sig och ville backa ur avtalet. Twitter ville att han skulle köpa dem. Rättegången skulle avgöra frågan. Nu ser det inte ut att bli någon rättegång längre, även om det absolut... Sista ordet inte är sagt än. Under gårdagen skickade Elon Musks advokater ett brev som föreslog att kontraktet uppehålls som avsett förutsatt att rättegången sätts på paus tills vidare. Det låter med andra ord som de juridiska utsikterna för Musk att vinna rättegången var rätt små. Ja, men det kan man väl säga så här. Om Elon Musk... talar om då, bevisar att det är fullt i bottar. Då finns det ju rätt mycket folk som har köpt annonser, eller entiteter som har köpt annonser. Och de kanske blir sura. Det kan de ju bli. Då kan man säga att det kommer att bli en annan grupptalan, känns det som, i amerikansk domstol. Och det behöver ju inte bli så skitkul för den som är svarande då då. I de här processerna. Nej, det behöver det inte bli alltså. Musk är van att få som han vill och är aldrig rädd för kontroverser, varken privat eller i affärer. Tesla som han var vd för köpte hans kusiners bolag SolarCity för flera miljarder trots omfattande kritik. Och för bara några dagar sedan föreslog han en plan för fred mellan Ryssland och Ukraina som mottogs med såväl ilska som hån. Ja, nu var väl inte det direkt vad man ansåg i Kreml då, men det får väl stå för Svenska Dagbladet att välja att redovisa det eller inte. I fallet, för de är väl ändå en part i målet skulle man kunna säga. Det verkar väl bra. Och det gick ut på i stora drag på att man skulle då genomföra folkomröstning under FNs överinseende. Och det ska göra den så att säga, på ett riktigt sätt med verifierade signaturer och såna här saker. Nej, men det verkar inte blivit så populärt av någon anledning. Nej, det kanske skulle komma upp att det var på annat håll. Man vet ju fan inte alltså. Ja. Och ja, i fallet med Twitter var hans motståndare dock inte sociala medierbolaget i sig. Så mycket som en delstatsidentitet. Delaware är nämligen väldigt företagarvänligt då, New Sweden alltså. Antalet invånare är strax över 1 miljon. Antalet registrerade bolag, det är 1,8 miljoner. Under 2021 kom 93% av alla börsnoteringar från bolag som var registrerade där. Bolagen i fråga har oftast ingen egen verksamhet i delstaten och således kan man betrakta det som en slags
amerikanskt skatteparadis. Häpnadsväckande nog helt enkelt alltså. New Sweden. Men det är ju konstigt. Jag vet inte, vi har varit inne på det någon gång tror jag. Faktiskt. Om ni minns. Inte, nej. Nej, men det kommer så. Det lättar med tiden alltså. Och ja, en del avgifter och skatter måste dock betalas för att kunna nyttja de här fördelarna. Detta är lukrativt för Delaware och har blivit en del av hur delstaten tjänar sina pengar. Alla känner sig trygga med att göra affärer med Delawarebolag. Att alla gör det är alltså helt centralt. Och det är där som den här domstolen, Delaware Court of Chancery, från 1792 kommer in i bilden alltså. Det var tidiga tider där. Det var inget stort år för svenska monarkin alltså kan man säga. Det var det ju inte. Nej. Och ja, jag vet inte vilket som kom först helt enkelt. Det ena eller andra. Men det kan ju vara en smaksak kanske. Mm. Det är en av de tre delstater som har en domstol av det här slaget. Alltså den skiljer sig från andra genom att den har ett mer flexibelt sätt att hantera tvister kring frågor där det inte finns en exakt lagstiftning. Vad låter det där som egentligen? Det låter inte som att det är Stockholms byråkrati i faggorna. Nej, det gör det inte. Ja. Företagsfrågor ingår i den här kategorin alltså. Det är lite så här speciellt alltså. Ja, vad ska man säga? Så kan det väl bli ibland. Ja. Twitters argumentation var i det här fallet i alla fall enkel. Musk skrev på ett avtal om att köpa bolag. Det måste han hålla. Här uppstår alltså en fundamental konflikt som domstolen i Delaware kunde komma att avgöra. Ska påskrivna avtal inte behöva gälla längre? Osäkerhet i en sån grundläggande del av affären skulle kunna bli ödesdigert för förtroendet. Tidigare fall av samma domstol har dessutom tvingat bolag att slutföra affärer som de har velat dra sig ur. Musks resonemang var att mängden spam och fejkade konton var så stor att bolaget tog skada och således skulle han inte behöva slutföra affären. Men även där har domstolen prejudikat kring vad som anses vara materiell skada. Det vill säga hur stor skadan behöver vara för att det ska anses som betydelsefullt. Och den nivån är väldigt hög, alltså runt 40-50% i intäktsbortfallet. Det skulle inte Musks påstådda spambottar resultera i även om mängden stämde. Och som sagt, det återstår väl kanske, men vi behöver naturligtvis inte få se det heller. Nu verkar det alltså som om Musk, för det är alltså aktieägarna som kan ägna sig åt den här typen av grupptalan också. Och det är det som så att säga är Twitters problem här nu va. Mm. Och som sagt, det finns ju ett gemensamt intresse att inte sänka det här i den meningen i alla fall. Mm. Så är det ju. Som sagt, det här med clean internet spelar nog en roll. Tror ni inte det? Han är ju till och med inblandad lite i sådana här rymdhistorier, satelliter och sånt tror jag. Mm. Ja, space någonting va? Mm. Inte force. Ja. Nej, just det. Men så är det ju. Nu verkar det i alla fall som att Musk tvingas att stänga den här miljardaffären med Twitter trots allt. Hans juridiska rådgivare lär att titta på helheten och bedömt att sannolikt skulle gå förlora då. Det lär ha och sannolikt, ja. Ja, men nu är det som alltid i de här sammanhangen. Det beror nog på målsättningen, tror jag. Är det någon som tror annorlunda? Kanske de inte begrep från början att de måste ha kontroll på en del av plattformarna. Nej, de skulle bara köpa eller skaffa de här nya och så. De skulle nog köra allt från det. Och så skulle det fungera med människor som den typ av vanedjur som människor plägar vara. Jo, tjena. Mm. Alla släpper helt plötsligt alla vanor bara. Nej, jag tror inte det faktiskt. Och jag tror inte de som sköter den här strategiska planeringen heller tror det. Jag tror att de tror som jag helt enkelt. Och jag vet att de tror som ni faktiskt. Ja. Och det här är ju lite fantastiskt egentligen. Ja, om inte annat så är det så här för en mycket enkel anledning. Delaware har inte råd att förlora eller införa tveksamheter kring avtal mellan företag. De lever på enkelhet, tydlighet alltså, och avgifterna som kommer med den. Ja, och det kan man ju säga så här att... Ja. Mm. Hur är det då? Är det vinstmaximering som driver eller inte enskild vinstmaximering som driver?
Men varför heter den mest egennyttiga staten i hela USA? Varför heter den New Sweden av alla jävla namn på jorden? Det kunde heta vad som helst. Men inte, ja, det där är konstigt alltså. Det är liksom som någon snitslar en bana så här. Och så tar vi små steg och säger, nu måste vi nog gå så måste vi riktas dit alltså, så här. Det verkar så. Kan det vara så att man har gjort så med den djupa staten också? Man har liksom börjat brett. Och sen konvergerar det inåt också. Så handlingsfriheten minskar hela tiden. Friheten i manövern inskränks. Mm. Tvingar fram beteenden. Mm. Och till slut är själva toppen på pyramiden passiviserad längre och längre ner. Mm. Och nu är vi väl på den nivån att det är rätt långt ner under den strategiskt planerande ledningen hos den djupa staten. Mm. Nu ska den breda massan väckas. Det är Red October. Ja, det är ju speciellt alltså. Elon Musk kan envis i alla fall och innovativ och lyckas med många till synes omöjliga saker. Som att massproducera elbilar och skapa återanvändningsbara rymdraketer. Tänk om det var en domstol från 1700-talet som fick honom att ge upp den här gången. Ja, men det är ju det. Det är ju det. Det är ju det alltså. De här techmiljardärerna. Mm. Faktiskt. Lite speciellt alltså. Mm. Nåja, det får vi se. Det kommer att utkristallisera sig. Och hur ska underlivsporslinen hantera hemmaopinionen alltså, gällande det här lilla vassa landet? Alltså, det lilla vassa landet får ju under inga omständigheter börja svamla om att man ska låta Ryssland reparera den här ledningen som är trasig. Den här ledningen som är trasig eller reparera eller sådär alltså. Mm. Som sagt, och den här åklagaren nu då? Ja, det är ju konstigt alltså, den här internationella åklagaren, terroriståklagaren alltså. Han utlyser allt ifrån förbud mot att mata fåglarna mer än 5 kilometer, närmare 5 kilometer än platsen alltså. Ja, det är ju konstigt alltså. Man får inte göra någonting där helt plötsligt. Han verkar engagerad. Ja, vad är det han vill att de inte ska se? Nu är ju intresset ju påtagligt och nu är ju stora tv-bolag inblandade och de har ju råd att hyra dykfartyg och såna här grejer och ja, dykrobotar och sånt. Mm. Det är någonting de inte ska få se innan någon annan. Ja, det där är konstigt alltså. Mm, det där är konstigt. Vilket konstigt beteende. Ja. Det finns ju några saker som skulle vara lite försvårande. Och som skulle, ja, så att säga, räta ut frågan att inget till reparationer. Ja, men för det är också konstigt där med att Ryssland säger att de håller på med eller snackar om någon jävla ansökan hela tiden. På internationellt vatten alltså. Eller på, inom den, ja, svenska ekonomiska zonen. Inte det konstigt? Varför, ja. Och svenskarna utfärdar nians jävla förbud liksom. Mm. På internationellt vatten i svenska ekonomisk zon, men det är ju hål liksom. Mm. Inte det konstigt. Ja. Oh. Vad gör Bel och så? Ni är redan där. Mm. De ska få se någonting. Eller vad är frågan? Mm. Eller de kanske är där för att ställa till någonting. Jag vet inte. De kanske ligger i, ja. De vet ju inte riktigt. Nej, som sagt. Och vad ska underlivsporslinen göra? Han får ju inte liksom det här med och det här Europas beroende av rysk gas. Det är ju själva helvetet på jorden i fråga om NATO-doktrinen alltså. Det här med att hålla Tyskland nere så att man kan hålla Ryssland ute och USA inne alltså, i det här. Mm.
Ja, det där är konstigt. Den där handeln är inte bra. Alltså, den där är inte bra. Och Italien, jävla svin, alltså med rysk gas. Det var precis så där dumt som det inte fick bli. Fan också. Mm. De gick med Ryssland, vilka domar. Mm. Ja, ja. Men telefonerna tycks de ha kvar. Mm. Ja, ja. Kanske något på G. Man vet ju inte. Faktiskt. Ja, och då kan man ju undra då liksom, om man ser från som, den sidan som bekämpar den djupa staten, hur ska man göra det trovärdigt då? Att man ska säga, det måste nog till en intervention här något vis alltså. Men hur ska man kunna ta in de här frivilligt då? Mm. Det blir liksom någonstans så att man måste nog ställa till någon form av falsk flagga, så att säga, höja intresset eller pulsen lite för den här typen av tankeövningar. Mm. Så får man nog tänka att man tänker. Mm. Som vi säger, att någon rejäl otrevlighet uppenbar sig vid horisonten och ser ut att komma på besök. Mm. Men då skulle ju svenska folket, NATO eller inte, jubla och tycka det var ju bra då. Mm. Då har vi de här. Mm. Så. Och som sagt, det handlar om att hela tiden krympa friheten i manövern, alltså handlingsfriheten. Mm. Det är ju det. Och som sagt, har man planerat det här så länge, vet, glömde man slutscenerna då? Jag är inte säker på det faktiskt. Jag är inte det. Jag tror att det har varit säck innan det kom i påse, så att säga. Mm. Och nu rullar det lite lutar. Vi har ju tagit upp det här med den här konstiga rekryteringsrundan han kör. Han, det är ju nästan som inom det gamla kastväsendet, som menar jag inte, utan menar vi det här 1623 års säterifri ordning i Sverige. Och det här, vad är det där för någonting egentligen med säterier och herresäten och det här? Det är rätt att ta skatt då i ett givet befolkningsunderlag, en viss given yta. Så där ska man hålla då med ett antal åliggande då som man har då ifrån kronan eller kungen då. Alltså man ska hålla med någon båtbesättning och några soldatrotar och såna här grejer. Och så i Stockholmsrådet exempel då på 1600-talet då var det då, ja, mönstring då på Årsta ängar nere vid Årsta slott där då. Mm. Och sen satte man sig i båtarna, eller sen rodde man väl ut i båtarna därifrån då. Och sen så seglar man ut och laser då i Älvsnabbsbassängen till exempel, samla ihop de båtar som kom från ytterligare ställen längre bort då. Och sen gjorde man slag i saken vad man nu skulle göra. Sådär. Mm. Och det här med att ta ut skatt och såna här grejer, det var ju liksom, ja, det var ju tjurigt det där. Alla ville inte göra byta och kriga direkt alltså. Det har nog ingen så noga räknat som ville kriga. Och det här verkar vara någonting som går igen här nu, och det är lite konstigt alltså. Och i Ryssland då har man ju drabbats av det här märkliga då, att man vill inte liksom tvångsinkallas, man vägrar att delta i kriget och man ska fylla in massa uppgifter och så att säga i den här inkallelsen då, och det är liksom tvångsinkallning. Mm. Men om vi nu sa så här då, att det här är en stingoperation då, och inte en vilken liten jävla stingoperation som helst alltså. Utan det är den största i människans historia. Mm. Då, och kan det vara så att man har geofensat på en stund alltså, och kartlagt vad man skulle kunna kalla för oppositionella, och i den meningen då konstaterat att de här dissidenten eller entiteterna är liksom, ja, det är ingenting som, ja, man gör den bedömningen alltså, det är ingenting vi kommer kunna omvända på det sättet, och då ska vi i alla fall ge dem en, så att säga, ärlig chans. Vi kallar in dem så, och de får chansen att göra sitt bästa. Kommer de igenom med det, fine. Mm. Så. Och
Tusentals ryska män tvångsinkallas nu för att kriga i Ukraina. En av dem som fått inkallas order på mejl 40-årig Sergej i Moskva. Han vägrar att fylla i blanketten. Alla förstår att vi sitter i djupaste skiten, säger han till Aftonbladet. Det har knappt gått 2 veckor sedan Putin gav order om mobilisering. Exakt hur planen för mobiliseringen till kriget ser ut är oklart. Det har rapporterats om brutala scener runt om i Ryssland där man rycks ur sina hem för att skickas till kriget. Ja... Men rekryteringen har även skett via mejl. Alltså en av de här som kallas in i den här Sergej då, som egentligen heter något annat, och han vågar liksom inte säga det, för han tror att det ska liksom bli jätteilla då för honom i någon sammanhang. Och i rubriken kriget framgår att mottagare ska fylla i uppgifter i ett bifogat Excel-ark. Detta då personen i fråga kallas in som reservist och nu behövs i kriget. Avsändaren till mejlet är arbetsplatsens HR-avdelning. Och han, den här Sergej, han vill inte kriga alls. Alltså. Det där kriget har känns jättelångt bort. Han skiter i det där liksom. Mm. Det är ungefär som svensken. Det är bättre att säga att någon annan springer och dör då, sådär. Och han kan knappt sova ens, alltså. Det är ju en jävla skillnad mot att dö, det får man ju säga. Ja. Och ja, det är otänkbart att delta i krig, men ja, många av hans kompisar, det är faktum bara alltså. Och de känner ett starkt socialt tryck och tycker man måste rädda sitt hemland. Jag upplever ett starkt grupptryck och det är många som förväntar sig att jag ska ut i kriget, men jag vill inte, jag tänker inte kriga där. Och på frågan om hur stämningen i landet blir, det en gråtande emoji alltså. Och syster Anna där, hans syra då, som heter något annat och har bott i Sverige över 20 år, är orolig för sin brors situation alltså. Och han vägrar fylla in, och ni vet inte vad det kan få konsekvenser, att de kan komma och hämta om under hans jobb eller sådär. Och någonstans är det så här, det här är ju till jättestora delar geofensat. Så, de vet vilka de ska pinpointa i det här. Och de får chansen. Mm. Och motsatsen till det här, det är naturligtvis den att, eller den andra sidan då, det är ju det att den här geofencingen och den här insamlingen av spatialdata kommer att användas med tiden mot de här individerna ändå i så fall. Hade de tagit chansen och göra någonting för landet, ja, då hade de så att säga kunnat komma i mål med det. Den här vägen, den leder bara, om inte till Ljubljanka-fängelset, så i alla fall, ja, någon liten civiliserad, eller mindre civiliserad kanske möjligen, jag vet inte, men tillvaro. Ja, och ja, hon överdriver i alla fall riskerna, tycker familjen, och ja, många tänker att det finns ett visst skydd att bo i Moskva som är huvudstad, det har inte märkt så mycket av kriget där alltså. Men nu helt plötsligt knackar det på dörren alltså. Och nu fattar Sergej att det är allvar. Jag märker att han är orolig, säger hon. Ja, men har man sett? Hur fan kommer det här sig alltså? Och nätet är han ju på tydligen. Mm. Kanske varenda datatryck, knapptryckning är registrerad. Kan det vara så? Jag vet ju inte, men... Jag tycker vi har sagt att jag inte vet rätt många gånger nu. Och jag blir uppmuntrad faktiskt på kvällen av folk att säga det här mer istället. Liksom. Och det tycker folk är bra. Liksom. Så då känner ni, då blir ni kompisar. Liksom, så där. Ja, för då, de, man har fattat att det är inte så bra liksom, som jag tänkt. Men han säger att jävlas liksom, bara okej. Okay, då är det lättare att ta det liksom, med ett skämt. Alltså. Så där. Ja, och... För Sergej själv då är situationen lite oviss. Han, ja, enligt Anna går han i tankarna och flyr då, antingen inom landet eller utomlands, men beslutet är svårt då. Om man stannar finns tryggheten i språket och de kulturella koderna. Utomlands blir det svårt med pengar, för många flyktvägar har stängts alltså. Han vet inte riktigt hur han ska bete sig alltså, men kriga, det kommer han aldrig att göra i alla fall då, sådär. Och då, man kan ju tänka sig, är man beredd att störta den regering som styr landet, om den nu är folkvald på rätt sätt och såna här grejer. Ja, och det är klart att kan man göra den bedömningen att det så är inte fallet då. Och ja, sådär. Och sen beror det på naturligtvis vilken typ av verksamhet man har varit involverad i det här sammanhanget för att motverka då statsmakten. Och det som ändå anses i
allmänna termer vad som gällande då, norm för vad som är staten då. Och ja, jag kallas förrädare. Alltså, Anna menar att det är även situationen för ryska medborgare som är kvar i landet komplicerad. Alltså, det som ofta glömt bort är att även i Ryssland finns det offer i det här kriget. Deras liv är förändrat. Jag kallas förrädare av vänner till min familj för jag bor i väst. Och vi kan knappt kommunicera med varandra utan rädsla för det kan, vad det kan innebära. Och bor man i Sverige så vi vill inte utan att man kan tänka att det finns en viss inneboende misstänksamhet hos människor i Ryssland för den sakens skull. Alltså den minnesgode historiekännaren kan kanske ha missat Sveriges roll de senaste par hundra åren eller så kanske. Ja. Kan ju vara så. Alltså, jag säger inte att det är så riktigt, men det skulle kunna vara så i alla fall. Lite. Ja, ja. Jag känner att jag är släkt med massmördare för jag är ryss. Jag känner mig befläckad på grund av det här som Ryssland har gjort. Alltså, det låter ju dramatiskt alltså. Ja, Många upplever alltså att det är Putins krig och inte deras. Det är han som har fått en släng av galenskapen igen. Ja, jag vet inte, det börjar bli lite löjligt kanske. Hur länge kan de bara säga så där, så går det bara sämre och sämre för dem hela tiden och framgår mer och mer vad de håller på med. Man vet inte. Det kanske är dags för ett försök till spelväxling. Kunde man räkna ut att det måste komma ett sånt? Det måste bli en kraftinsats, en kraftsamling alltså. I den meningen. Man kan sno en ubåt ungefär som jakt med röd oktober. Ja, ungefär alltså. Det är för snyggt alltså. Det är för snyggt. Men man kan inte säga, man kunde inte se det komma. Det kan man inte säga. Det går inte den här gången. Nej, faktiskt inte. Ja, ja. Och enligt nyhetssajten Politico Europe var EU-länderna redan i tisdags i princip överens om att införa ett sanktionspaket till då. Ovanpå alla andra. Det är en riktig pakethög här alltså. Ja, definitivt klart blev det sen när EU-ländernas ambassadörer samlades i Bryssel idag. Onsdag morgon, enligt uppgift till såväl TT som Bloombergs. Förslaget som lades fram förra veckan av EU-kommissionen var det åttonde då, sanktionspaketet med anledning av Rysslands krig i Ukraina. Det innebär bland annat att man inför ett pristak på rysk olja. Det innebär att den blir förbjuden för EU-fartyg att skeppa då om priset ligger över den nivå som oljan säljs för i Asien. Och kursen då, kursvärdet då? Är inte rubeln lite frisläppt från dollarn? För dollarn är det sanktionsmedel som är det starkaste i de här sammanhanget. Så om man inte vill använda dollarn för oljehandel då? Det verkar som att arslet hamnar bak ändå då kanske. Jag vet inte. Andra nyheter är fler import- och exportförbud, bland annat riktat mot ryskt stål och försäljning av exempelvis ytterligare flygdelar och elektronik till Ryssland. Ännu fler personer får dessutom inreseförbud till EU och eventuella tillgångar frysta i EU. Vilka som ingår det är ännu inte offentligt, men enligt nyhetssajten EU Observer riktar sanktionerna den här gången mot bland annat filosofen Alexander Dugin och artisten Nikolaj Rastorgujev. Tidigare dumaledamot och sångare i president Vladimir Putins favoritband Ljube. Jaha, det var ju viktigt. Ja, bara en sån sak alltså. Sångaren i favoritbandet alltså. Fy fan alltså. Det är inte dåligt det. Det är inte dåligt. Det måste man säga. Riktigt speciellt alltså. Jaha, och Rysslands speciella operation om att avnazifiera och avmilitarisera Ukraina går framåt förutom i svenska medier då naturligtvis. En attack på Ryssland tack vare fyra nya regioner blir en attack på Ryssland. Det här är ju liksom lite som vi har förklarat nu tror jag 75 000 miljoner gånger. Alltså de här olika ja små delstaterna då som nu har blivit ryska hastigt och lustigt. Det gick i svint alltså. Men det är naturligtvis förberetts under lång tid. Det här är ju ingenting som man kommer på från en dag till en annan. Så är det ju.
Man kan börja med de här första 7-8 åren när man bombade fan liksom. Mm. Det kan man ju tänka på då. Och säkerhetsrådets sekreterare Nikolaj Patrushev säger att terroristhoten har ökat på annekterade Krimhalvön. Och ja, regionchefen Sergej Aksionov har tidigare sagt att Ryssland kan komma och genomföra kontraterroristoperationer i de fyra nya regionerna som Vladimir Putin förklarat som ryska efter omröstningar som väst har avfärdat som olagliga ord. Det kan man väl säga, det låter som ett veckans understatement. Det tror jag man kan säga, utan vidare alltså. Såvida inte terroristhotet har ökat något för jävla dramatiskt hemma vid, alltså i Ryssland. Nu är det här också Ryssland, men i det gamla Ryssland då. Mm. Så kan man säga att det måste finnas en resurs i det här. Det måste finnas möjlighet att kraftsamla i de här fyra nya. För det är ju risk att det spiller åt andra hållet annars. Mm. Man måste ju liksom upprätthålla trovärdigheten. Man kan inte utropa de där som delar av Ryssland. Och genast får de stryk i krig liksom. Och sen bor någon annan där helt plötsligt. Då, eller styr någon annan där. Ja, då har man ju liksom satt hela den rättsliga delen på ett jävligt sluttande plan av nattgammal is. Det går inte. Så kan man inte hålla på. Jaha, och väst har ju avfärdat det här. Och det är väldigt olagligt och ogiltigt och dåligt på alla sätt och vis. Alltså. Fantastiskt med andra ord är det ju. Och någon mån så måste man väl konstatera att det här med bankerna, det har någonting med saker att göra i grund och botten alltså, jag vet inte faktiskt. Och Nordea har strul med inloggningen idag till exempel, en lite sådär, ja, man vet ju inte vad det här landar i. Och vi får väl hoppas att det blir trevligt. Och det här med att Gazprom öppnar gaskranen till Italien, vad ska man säga alltså? Det där är ju lite elakt alltså. Det kommer ju ganska snabbt alltså. Mm. Men det kommer gå otroligt fort och det här kommer att accelerera. Och som sagt, det behövs för att så att säga jämna ut spelplanen i flödet då så att säga. Det ska och konvergera under ordnade former alltså. Och det här verkar ju inte bra med den här nedskjutna sydkoreanska missilen. Alltså, som sagt, vi var inne på det då, det här med telekrigföringen alltså. Vilka vapensystem fungerar egentligen i vilka sammanhang? Mm. Det är klart att det... Mm. Det där är speciellt alltså. Det måste beaktas i de här sammanhangen. Alltså vem som gör vad och varför. Hur fan trovärdigt är det där och så vidare. Mm. Ja. Gazprom har i alla fall hittat en lösning till det här med leveranserna i Italien genom att köra genom Österrike då. Och det här med Österrike, var inte han där dansaren där? Han, Vladimir Putin. Men han var väl det va? Han var ju det, han dansade där. Hon dansade en sommar, eller vad var det där då? Jag vet inte. Det är konstigt. Ja, och som sagt, det här med dieselpriset, skam över mig alltså. Vilken jävla bedömning. Det kommer gå till historien som idioten som skojade om att det skulle räcka med 17. Det var inte... Ja, nej. Ja, men eller hur? Ja, jag ger mig i den delen. Det gör jag. Det var liksom sådär. Jaha, och hur många länder har egentligen samverkat då och gått bakom ryggen på den djupa statens lakej för att exponera det här spektaklet? Alltså? Och det måste ju vara en hel del då kan man väl säga. Alltså. Får man nästan, ja, man får undra lite vid oblygt om det här draget som man gör nu då med OPEC. Alltså. Man sänker alltså utbudet för att det ska drivas upp då oljepriset, och det kommer ju alla bli skitglada av alltså. Mm. Mm. Det där är ju lite udda faktiskt.
Och är det här en motivationshygienfaktor rent utav, alltså för en ganska materialistiskt orienterad tysk befolkning? Alltså, ja, det vet man ju aldrig. Alltså. Men man kan ju tänka sig en klapp på axeln och en vinkning åt rätt håll liksom, i alla fall. Mm. Vars historiska kopplingar till Sverige nu ser ut att bli allt mer aktualiserade gällande ljuset från verkligheten. Och det här gäller naturligtvis allt från 1864 års tysk-danska krig, det här Schleswigska krigen och läget idag över världskrigen och det här. Mm. Det har varit lite ändå, alltså, får man nog fan säga. Alltså. Ja, Sachsen-Coburg-gåta där, om inte annat. Det fanns också med i de här ekvationerna en gång. Ja. Och man var redo att stabilisera energimarknaderna med en symbolisk produktionsnedskärning på 100 000 fat per dag för att höja oljepriserna alltså. Mm. Ja. Det kan man ju säga. Organisationen för oljeexporterande länder, alltså OPEC och dess allierade, kommer att känna stora nedskärningar vid sitt första personliga möte på mer än 2 år i Wien på onsdagen. I ett drag som ska reta upp USA och hjälpa Ryssland, har då citerat då Financial Times då, icke namngivna källor. Och ja, ska man säga. Hur kan det bli med det här då? Mm. Vad utmynnar det här i? Är det bra för tysk industri? Men det är inte jag säker på. Alltså. Jag vet ju inte, men ja. Hur blir det här egentligen? Och så med de här gasgrejerna, de här. Det verkar jättekonstigt alltihopa. Det verkar jättekonstigt. Det verkar som om det är meningen liksom på något vis. Mm. Ja, man vet ju inte. Man vet ju inte så noga. Sådär, det är väl så. Och vad ska man säga? Donald Trump, han försöker köra den rättsliga vägen nu också naturligtvis. Och det återstår väl att se om den amerikanska högsta domstolen, ja, så att säga, tänker göra sitt jobb eller om de inte tänker göra sitt jobb. Men i händelse av att de inte gör det så finns det ju alltså ytterligare en instans så här, som det här står och faller med i det här. Och den Högsta domstolen ska naturligtvis utsättas för samma prövning som alla andra när det avser den egna moralens utseende och tillstånd. Mm. Så är det ju. Och om någon tror att det här är inte någonting som kommer bli av i Sverige, så tror jag att ni får faktiskt tänka om lite grann i den meningen. Det här är alltså inte någon sån här av slumpen tillkommen utveckling. Nej, det är inte det. Det är inte så alltså. Och ja, det handlar om att radera bort den här politiska färgningen ifrån amerikanska justitiedepartementet och FBI. Och i FBIs fall får man väl ändå anta då att det kommer bli vissa reduktioner på personalsidan. Så kan man nog kanske tänka sig. Och kanske till exempel sådana som kontraspionaget, ja. Det var det är då. Och hur de här har politiserats och hur det här påverkar då utvecklingen under hans presidentperiod. Det är ju liksom lite grann en fråga. Hur det behandlas överlag det här? Har man lyckats då politisera de här till en grad som man faktiskt kan säga rakt av att de gynnar enskilda nyttomaximeringsintressen? Ja, det kan man nog säga. Och det är kanske inte särskilt önskvärt helt enkelt. Att det är på det viset. Det kan vara lite olämpligt. Mm. Man kanske inte ska ha politiserade poliser och militärer och rättsväsenden och såna här grejer. Det kan vara dåligt alltså. Mm. Men som sagt, det visar sig ju. Om det är någon som har tänkt på det. Och ja, en fullständig katastrof tycker naturligtvis Vita huset. Det här med Ryssland och Saudis planer på att minska oljeproduktionen med 1 miljon fat per dag alltså. Och ja, någonstans så får man väl räkna med att svinhög går igen alltså. Och nu kan du ju klaga på att det blir så här. Eller? Nej, det går inte. Det är ju det. Det gäller ju att göra det på sånt sätt att inte motparten kan beklaga sig. För det är hans argument som har verkat ledande till synes. Mm. Så. Och det kan vara bra att tänka på nu.
Och som sagt, det här med världskrig i den meningen, har man inte fattat att det pågår ett världskrig, då är det väl ett, då kan man säga så här, då är det lite problem så där. Men alltså, om man fortfarande lever i den här idén om att det moderna kriget ser ut som det gjorde 1864 i Danmark, de här Schleswigska krigen, då är det lite så alltså, då får man fan om jag tänker efter. Alltså, det är lite andra vapensystem, det är lite andra förutsättningar i det här. Man kan säga att det civila samhället och ekonomin befinner sig oändligt mycket närmare fronten än man gjorde på den tiden. Det handlar nämligen om informationshantering, den avgörande delen av det moderna kriget. Mm, det kommer ni ihåg. Det kommer alla ihåg nämligen, snart hela Sverige. Och som sagt, Donetsk och Luhansk och Kherson-regionen och Zaporizjzja-regionen har alltså blivit medlemmar eller anslutits då till Ryssland idag. Och det är ju lite speciellt får man ju säga ändå. Och ja, det är ju lite, vad ska man säga, att Trump stämmer då CNN för att rapportera lögner i det här. Vi har ju det på omslagsbilden idag. Det är ju någonstans också att det kan ju vara lämpligt att man så att säga sätter en gräns för hur man faktiskt får bete sig. Och det här utgivaransvaret, det får väl ändå vara i någon mån på så vis att det kan antas gälla för att vara med sanningen. I alla fall av misstag antas. För att vara med sanningen i överensstämmande. Ja. Det går inte liksom att hålla på hur som helst. Nej. Det blir inte bra för samhället. Och så länge man är trygg med att man rapporterar verkligheten, ja, då blir det ju som sagt, då blir det som det blir. Liksom. Man kan ju inte hävda dumheten in absurdum i så mått då. Och dumheten kämpar för vissa, även gudarna förgäves. Men det är faktiskt så att även dumheten kämpar förgäves mot tiden. I den meningen alltså. Mm. Vi kan helt säkert konstatera att dumheten upphör före tiden upphör. Det kan vi ha som bra utgångsläge i den aspekten i alla fall. Eller så. Jaha, och ja, vad ska jag säga? Vad gör egentligen språkvården alltså, och med oss egentligen? Och opinion. Vad betyder det alltså? Åsikt. Mm. Det är väl det. Det handlar om informationshanteringen inom det moderna kriget. Ja. Och vi får väl så att säga den här katastrofala historien med OPEC där och hur är det med MBS där, hur är det med hans den här, ja, statsobligationer amerikanska. Jag vet inte. Redovisar de dem helt sådär? Jag vet inte. Hur går det för han då, den här John Durham? Händer det något eller? Ja. Den här gången blir det jävligt marigt att hantera det kommande informationsflödet. Tänk om den här falskflaggan går av. Samtidigt som ja, Bobulinski där, gamla kollegan här, han är House of Sweden där. Börjar snacka en massa saker. Han kanske var mer, han kanske inte sa allting från början. Han kanske är en del av den här strategiskt operativa planeringen för opinionsbildningen. Genom reflexiv kontroll. Förstår att det här måste tas i steg i delar, elefanten kan inte äta sig en tugga. Jag vet inte. Eller kanske. Jaha.
Ja, vad ska vi säga? I Dagens Industri så skriver man att Putin skriver under utdömd annektering alltså. Och ja, vad ska de göra, de stackars flickorna alltså? Jaha, och det här är mycket märkligt och jag hade den diskussionen häromdagen då med Conny. Det här med att Putin kan annektera områden när det går så jävla dåligt alltså i det här kriget. Och då får vi ju fan hoppas att det inte börjar gå bra alltså. Och det är ju häpnadsväckande vad tröga de måste vara i Ryssland alltså. Som kan ha en sån dåre på en sån position så länge. Och nu får han ju faktiskt Adolf Hitler att framstå som jag vet inte vad. Och om man ska tro på svenska medier. Det är ju helt otroligt alltså. Och det är ju för sig ett tecken på att vi är otroligt intelligenta och medvetna här i Sverige. Det måste man ju säga. Det är ju, ja. Frågan är om vi inte skulle upphöjas till gudarna allihopa, alla svenskar. Ja, det kan ju vara så. Ja, och man får ju så att säga, ställa sig frågan liksom det här med spärra av där. Varför gör man det och varför vill inte Ryssland? Varför snackar de om man måste ansöka och sådana här grejer? Är inte det liksom lite konstigt? Är det något mer man inte... Hur går det till att man stänger av en sån här egentligen internationellt vatten? Nu stänger vi av det. Nu bestämmer vi det. Kan man göra så? Kanske det visar sig att man kan inte göra så. Eller? Och om det visar sig kan det möjligtvis ha sin tillämplighet någon annanstans i någon riktning. Jag vet inte faktiskt. Man kan ju alltid låta Sjöfartsverket göra utredningarna eller sådär kanske, jag vet inte. Och ja, det är vad det är helt enkelt. Och som sagt, ja, det här med Nordkorea och Sydkorea här. Det har med kalla kriget att göra det också. På något vis. Vilka var det flesta som individuellt tjänade mest på det andra världskriget? Ja, den nara arkiven är bara ganska bra. Alltså, så stängde de ner dem där. Så nu är de öppna igen. För de som så önskar. Det är bra. Kan jag tycka. Jaha, och SAS, ja. Någon ny överenskommelse i leasingavtalen. Det här är ju konstigt. Alltså. Eller är det inte så konstigt? Nej. Det där är ju någonting som verkar ligga och gro och komma i. Alltså, ja. Och det här med processerna där, konkursprocesserna där i USA. Ja. Finns det något dolt i det här, tror jag? Terminaler? Flygplan? Jag vet inte. Det kan ju vara så. Det ska man inte underskatta. Och som sagt, Alexander Norén i SVT där, snyggare sätt att acceptera nederlaget för Donald Trump, säger han då. Och ja, Alexander Norén har väl aldrig riktigt gjort sig gällande som någon, om vi ska säga som så, moralisk stjärna då, i den här meningen. Och definitivt kanske inte någon något moralfilosofiskt geni, alltså. Det tror inte jag. Alltså. Han lurar mig totalt i så fall, alltså, om man skulle visa sig vara det. Faktiskt. Ja. Och vi får väl se lite grann då så när Kina börjar upprätthålla sin noll covid-policy med maskingevär på flygplatser och sådär. Det låter ju lite som... Ja. Och många kineser blir tydligen upprörda och sådär. Jag är inte övertygad om att det är så många som blir upprörda. Jag fattar nog att det är bara svenskar som skulle tro på det där. Och frågan är väl alltså det här med USA måste ju få fram det här då för att skydda sina egna intressen alltså. Ja, det här med och
hur ska man etablera kontroll här? Det spelar ju ingen roll egentligen. Alltså. Man... Ja. Någonting måste ju hända i den delen. Alltså. Och som sagt, man får inte titta på ingen får titta på ledningen. Alltså. Det verkar kunna bli en katastrof av det. Ja. Ja. Och då kan det inte vara så där våldsamt långt bort innan det här. Så att jag får en inflektionspunkt där ja, det garanterat kommer att hända massa saker. Men det verkar inte lämpligt att den här falskflaggan händer innan på så där lång tid. Alltså. Utan, ja. Ja, du får inte gärna hitta eller ledningarna i hela för snabbt. Det går åt helvete då direkt. Det går ju inte. Eller att det går att reparera eller whatever. Liksom. Det ska helst hållas bara flytande som man så vackert kan säga då. Mm. Ja, du får inte sitta fast i botten åtminstone. Och ja, på hela taget då kan man säga så här att förhållande under ockupation för Sverige gäller, alltså 9 § då i det här. Riksdagen eller regeringen får inte fatta beslut på ockuperat område, alltså på sånt område får inte heller utövas befogenhet som någon har i egenskap av riksdagsledamot eller statsråd alltså. Mm. Varje offentligt organ ska på ockuperat område handla på det sätt som bäst gagnar försvarsansträngningarna och motståndsverksamheten samt civilbefolkningens skydd och svenska intressen i övrigt. Inte i något fall får ett offentligt organ meddela ett beslut eller vidta en åtgärd som i strid mot folkrättens regler ålägger någon av rikets medborgare att lämna ockupationsmaktens bistånd. Val till riksdagen eller beslutande kommunala församlingar får inte hållas på ockuperat område. Lag 2010. 14.8. Mm. Ja, hur är det här nu egentligen? Hur är det här nu egentligen? Mm. Nej, vi hade väl ett val? Mm. Ja. Frågan är... Ja, när vilket kommer, längs vilken sträckning. Ja, det märker vi. Under dagen kanske. Sådär. Eller också vet vi kanske redan att några saker är mer trovärdiga än vad andra är i utvecklingsförloppet. I utvecklingsförloppets tidsflöde ska vi väl kanske lägga till också. Jaha. Och det här kan ju verkligen komma att bli en riktigt jobbig situation för svenskdanskt vidkommande, alltså, och då inte bara för herr Ridderstolpe på Sveriges Radio, höll jag på att säga, men efter sabotage mot gatledningen i östra Östersjön blir det den svenska regeringen som sitter med avgörande beslut om Nord Stream-ledningarna ska lagas eller inte, som sagt var, och laga dem, det vet jag inte om underlivsporslinet kan erkänna öppet i någon bra idé. Nej, det kommer inte gå. Det blir tokigt. Ja. Och man måste ju få dem där att vara i fred. Innan de är lagade, så att säga. Ja. Ja. Då måste man väl få in lite folk då. Och helst ska ju då... Ja, så att säga, statsledningen var införstådd med vad det här egentligen är. Och hur fan ska man få dem där att låta bli och skvallra? Man måste ju minimera kretsen av involverade och införstådda så mycket det bara går. Alltså. Mm. Så måste det nog vara, ja. Ja. Och enligt internationella regler kan det krävas en ny ansökan till regeringen från Nord Stream för att göra en större reparation och på rör och de skadade ledningarna som ligger i svenska ekonomisk zon alltså. Och det kan bli känsligt och beslutet som huvudägarna till Nord Stream 1 och 2 i ryska Gazprom och de är sanktioner mot alltså. Ja, och enda sättet att så att säga, ja, det blir nog att man måste ha någonting här som garanterar och som säkerställer att det inte händer eller pågår en massa konstiga saker.
som inte ligger i önskad riktning. Mm. Jag måste ha en anledning att kliva in här. Och det måste vara någonting som når full acceptans eller så stor acceptans som möjligt hos den svenska befolkningen. Och sen ska jag ändå rädda nacken på så många som möjligt inom politiken i det här. Mm. Det verkar lite grann som att det skulle behövas någon form av... Ja, hur var det där egentligen? Mm. Hur var det här egentligen? Ja, kan man fråga sig. Som sagt, och ja... Ett nej till en ansökan och blir följden att havsvatten som tränger in i ledningarna orsakar rostangrepp som på sikt kommer att förstöra rören alltså. Och hur ska det här gå? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Alltså, det är jättekonstigt alltså. Och som sagt, det här med Brigitte Bonnesen alltså. Mm, grotsvindleri, ja. Ja, det här kommer vi faktiskt ihåg. Det är inte så länge sedan. Mm. Och hennes det här ut som hon uttalar sig i SVT här om tidigare opublicerat material, alltså hela intervjun, det är ju liksom lite konstigt alltså. Hon verkar ha vetat om alltihopa. Mm. Vad är det hon har berättat egentligen? Hur fick hon det där jobbet egentligen? När började Ukraina? Krisen. Var var hon då någonstans? Mm. Varför är hon så glad? Mm. Ja, det kan man fråga sig. Ja, som sagt, man har jobbat med det där då kraftfullt från Finansinspektionen. Det kan man ju kanske uttrycka. Ja, det kan man ju säga. Så kan man väl säga, antar jag. Faktiskt. Och ja, och den ryska propagandan biter hårt här i Sverige alltså. Och ja, ryska soldaters förakt för Putin. Vi kan inte vinna alltså. Och det är en gammal överste löjtnant som uttalar sig här i ja, ganska så skroderande ordalag skulle man väl kunna säga. Mm. Det här är lite speciellt alltså. Mm. Och någonstans i det här så är det väl kanske dags för rätt många att ta sig samman ordentligt alltså, för det kommer ju bli väldigt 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 rörigt här annars alltså, i huvudet på folk. Det är ju så. Det kommer att bli väldigt väldigt omvälvande det här. Och ja, det är som sagt, nu ska man testa då från NATO sidan den psykologiska resiliensen då i de här sammanhangen, psykologisk motståndskraft då hos EUs huvudstäders invånare. Och det kan man väl undra lite hur, ja, motståndskraften alltså. Ja, det är väl största delen när det handlar om informationshantering. Ja, men så då, faktiskt. Det är som det är, och många av de här kulisserna faller nu som Black Lives Matter eller Antifa eller ja, man kan till och med säga att de traditionella polariseringskulisserna är under ett enormt angrepp, det största angreppet någonsin under människans historia alltså. Mm. Så är det också. Det här reder sig, det går faktiskt att plocka ner det här i betraktelser av sig själv. Mm. Och legda resonemangen i logiskt konsekventa steg till en saklig grund. Mm, det går att göra det. Det är inte omöjligt med eller utan Gud inblandad till exempel. Ja, och naturligtvis då, professorer i allmänhet är ju vad de är då. Men några börjar liksom tröttna då, eller rättare sagt se att nu kommer det bli jävligt varmt här alltså. Det här kommer skita sig big time alltså. Och därför så väljer man att prata ut här alltså. Och en annan detalj som jag diskuterat lite så här i chattar och vidare, det är ju det här med utnyttjande av sin initiativrätt enligt 9 kapitlet 16 § riksdagsordningen, så föreslår konstitutionsutskottet här alltså, att riksdagen antar utskottets förslag om lag om ändring till riksdagsordningen om lag om ändring i offentlighets- och sekretesslagen. Utskottets förslag innebär vissa ändringar i riksdagsordningen, i riksdagsordningens bestämmelser om tystnadsplikt i utskott. Ja, hur var det där nu då? Hur fick man de här att hålla käften?
Man tog så få man kunde, så måste man få dem att hålla näbben stängd, va? Det är inte så. Jag tror att det kan vara en sån grej, alltså. Lite åt det hållet. Det ligger lite liksom i farans riktning här just nu. EU-nämnden och kammaren. Syftet med förslagen är att anpassa bestämmelser till riksdagens arbetsformer. För riksdagens ledamöter innebär förslagen en återgång till vad som tidigare hade gällt. Alltså det föreslår att samtliga ledamöter och supplianger i ett utskott eller EU-nämnden ska omfattas av tystnadsplikt. Inte bara de som har närvarat vid sammanträde i utskottet eller nämnden beslutat om tystnadsplikt. Motsvarande ändring föreslås även gälla kammaren då. Tjänstemän föreslås inte omfattas av tystnadsplikten med hänsyn till att det redan omfattas av tystnadsplikt enligt offentlighets- och sekretesslagen. Vid sidan av föreslagna sakliga ändringar i riksdagsordningen föreslås även några smärre språkliga och redaktionella ändringar. Därutöver föreslår utskottet en följdändring i offentlighets- och sekretesslagen, och det här föreslås träda kraft den 1 juli 2018 alltså. Och ja, det kan man väl säga är liksom ganska signifikativt just nu. Vad handlar det här om, alltså? Det är jättekonstigt att det här, alla de här frågorna som det svenska rättssystemet verkar komma upp, alltså. Hur det här fungerar, det här med absolut också. Tystnadsplikt. Det är ett jättekonstigt ord, alltså. Sådana där grejer. Ja, man vet inte riktigt, alltså. Och det handlar om att systemet är skuldmättat i grund och botten, och det vet ju ni vid det här laget. Och som sagt, det här med som sagt, yvigheterna hit eller dit, alltså där man pratar om liksom att USA, Ryssland och EU och Ukraina sitter och förhandlar i det här. Det verkar på något vis som att då är inte den här frågan med den djupa staten överhuvudtaget med något alls då, alltså, menar de. Det finns ingen sån frågeställning. Alltså det perspektivet verkar ju inte precis vara det som man ska skita i mest just nu. Jag tror inte det faktiskt. Jag tror till och med i USA man har hört talas om det där drain the swamp. Ja. Att jag sitter och håller på som jag gör i Sverige, det är en annan sak liksom där. Men där är i alla fall en president som... precis. Så. Ja, lite faktiskt speciellt. Måste jag säga. Och... FN kräver att alla centralbanker stoppar räntehöjningar och byter till priskontroll istället. Och mandat att ingripa direkt börshandeln då genom att köpa eller sälja derivatkontrakt i syfte att förhindra priskollaps eller tömma prisbubblor. Och ja, jag vet inte, fan alltså. Det man anklagar alla kommuniststater för och håller på att använda, alltså. Jaha, har vi sett det förut eller? Ja, ja, men okej då. Det måste köras på det viset. Och är det ju på det viset också naturligtvis. Och det är ju lite tråkigt kanske, kan man ju tycka i många sammanhang faktiskt. Och ja, det här med utrikesnämnden och utrikesutskottet och så vidare. Det är ju liksom speciellt i det här läget. Det får vi nog tillstå. Jaha. Och som sagt, i USA så går man på bred front i de här sammanhangen nu. Nu är det liksom dags för den breda massan att komma in i problemställningarna. Mentalt alltså. Och det är klart att det fattar vem som helst egentligen. Att man tycker, hur ska det gå liksom? Ja. Nu är det ju som det är, liksom. Vi har ingen val heller, liksom. Det är bara så, alltså. Och som sagt, det är lite röd oktober över allting nu, faktiskt. Det är ju så. Ericsson fortsätter att sälja till ett Ericsson-bolag i alla fall. Det här med Tesla-bolaget där fortsätter att sälja till Belarus. Och det är väl egentligen inte så mycket ord om de här grejerna, det är ju samma. Men ja... Man äger hälften i det här kroatiska intressebolaget Ericsson, Nikola Tesla. Obekymrat använder man sig av varumärkesnamnet sådär. Och Elon Musk säger ingenting. Annars gnäller han gärna bottar och sådär. Men här klagar han inte i alla fall. Nej, det är ju tur det. Och sådär helt enkelt. Får man nog säga.
Så där helt enkelt. Gasläckorna på Nord Stream alltså. Ja, det är insatsstyrkan kan sättas in, säger Hultqvist. Jaha. Ja. En europeisk insatsstyrka. Mm-hmm. Men då för att ryssarna ska ta sig till sin ledning och reparera den, eller vad är själva, vad är det som inte får ske och vem ska göra vad och varför och så vidare. Mm. Men det som är en sak är säkert, det ska göras tydligt. Det ska göras tydligt, det är det som det här handlar om just nu. Och Dominion-maskinerna som vi pratade om 2016 där på en terrass under en vinter. Ja, de visar då att det är felkodat i de här alltså. Och den gjorde bara så att det var fel i 97% av Georgias counties då alltså. Mm, kommuner då, kan man väl säga. Mm. Det är ju lite sådär anmärkningsvärt kanske. Jaha, och bärföretaget Polarica som har ett huvudkontor i Haparanda misstänks för människohandel. Ja, kan man säga. De har faktiskt folk på lite andra ställen också. Där handlar de thailändska bärplockare. Och det är naturligtvis sånt som man håller på med i Sverige, det är klart. Och ja, Kreml tyckte det var ett väldigt positivt förslag det här från Elon Musk. Ja, ja, inte det konstigt alltså. Det får man nog fan säga alltså. Mm. Vad är det som händer här egentligen? Och Elon Musk, ja, föreslår att han ska köpa det originalbudet där. Ja, vad fan är det de håller på med alltså? Hur kan det där sitta ihop? Eller vad kan menet vara? Meningen var tanken egentligen alltså. Ja. Och det här med krigskabinettet, eller krigsdelegation heter det ju numera då. Mm. Ja, och tystnadsplikten på dem. Absolut tystnadsplikt, det är ju jättekonstiga grejer. Mm. Jag vet inte. Och som sagt, ja. Storbankernas medverkan i den enorma tvätten av pengar från Ryssland och fjolarna och Sovjet är en skandal som inte har fått tillräckligt mycket uppmärksamhet i Sverige. Enbart genom Swedbank tros 3000 miljarder kronor i misstänkta transaktioner har passerat. Det är den hittills största kända misstänkta penningtvättshärvan i världen. Det är ju jättelite ju. Mm. Det är ju knappt några spänn alls. Ja, ja. Bland annat så slussades Ukrainas förre president, den ryska nickedockan Viktor Yanukovych, 3,7 miljoner euro genom bankens kontor i Litauen. Även Nordea, SEB och Danske Bank har kopplats till misstänkt penningtvätt via sina baltiska filialer. De svarta pengarna som slussas ut ur Ryssland är dessvärre inte bara gått till oligarkers inköp av takvåningar, lustslott och lyxjakter. Den ryska säkerhetstjänsten har även använt dem till desinformation, mutor och direkt stöd till extrema organisationer för att försöka underminera demokratierna i väst. Alltså det vet då man så här bara. Mm. De har nämligen talat om att de gör det. Med hjälp av penningtvätten har Vladimir Putin alltså kunnat stärka sitt grepp om makten, medan svenska storbanker har kunnat blåsa upp sina vinster. Mm. Hur är det med CIA? Har de hållit på med något sånt där förresten? Vilka banker använder de då i Baltikum och det här? De håller inte på med sånt alltså. Nähä, men det, ja, jag trodde det. De här NGO:erna då? De är inte, håller inte på. Nej, de är inte där heller alltså. Nice. Det här är inte någonting kanske rent av som det är en beskrivning av vad CIA, det västerländska underrättelsetjänstkollektivet och ja, bankhegemonin kan vi väl kalla det för då. Mm. Inom regleringsbanken. Det är de som håller på så här då. Nej. Underrättelsetjänsterna är inte alls inblandade. Nej, men då vet ju vi det. Alltså, för då skulle ju någon ha sagt något. Mm. Sådär alltså.
Ja, vore det inte trevligt att på en gång, för en gång skulle vara på rätt sida av historien, för man gnäller här alltså på att Vladimir Putin håller på sådär. Många ukrainer, han menar alltså att han är så dum i huset, han inte fattar vem det är som egentligen har hållit på det här viset. Konstigt alltså. Ja. Många ukrainare som har flytt till Sverige har stora svårigheter att öppna bankkonton och visar sig till och med tvingas tacka nej till jobberbjudanden för att arbetsgivare inte kunnat betala ut lön. Alltså, ja, jag vet inte. Det där är ju lite konstigt, men nu är det lite snällare där alltså. Herr Kronqvist där i Expressen som ledarskribent där. Svenska bankerna skämmer ut sig alltså. Det är ju lite speciellt. Det får man ju fan säga alltså. Och ja. Nu är de ju snällare på det där om man tittar lite grann. Så faktiskt. De är lite snällare på Swedbank i det sammanhanget. Och elpriset verkar väl ja, gå ner lite grann. Så här, för det blåser nu, säger man då. Så här, och, ja, men det kan det ju vara liksom sådär. Lite så. Och ja, det är ju oktober ett par veckor till om vi säger dem så. Och tempot är avsevärt alltså. Faktiskt. Och ja, nu är Ukraina sura alltså för att de inte får tillräckligt med pengar tillräckligt snabbt. Och de här pengarna är naturligtvis märkta elektroniskt. De är övervakade. Varenda jävla öre, krona eller dollar. Så är det bara. Och ja, vad ska man säga? Det blir ju vad det blir då alltså. Och en SD-ledamot, han svänger om uttalandet. Det blir helt fel alltså. Ja, man kan säga så här, om det inte framgår nu, så den här verkar ju precis det här spelet med SD och det här med krigsdelegationen, utrikesnämnden, utrikesutskottet, talmannen. Det verkar ju som man tänkte få sig en rätt så kraftig representation i den här krigsdelegationen. Verkar så kanske. Nu verkar vara planerat. Men å andra sidan så kan man säga att det här med Julia Kronlid är väl knappast ägnat att skapa något större förtroende hos väljarna ändå. Ja, men det känns inte riktigt som att man... Det är inte lämpligt att man ska så att säga föra resonemang utifrån den nivån på utgångspunkter i betraktelsen. Det verkar helt tokigt helt enkelt. Men det vet ju inte riktigt hur det ser ut egentligen. Man skulle i det fallet i alla fall kunna tänka att det här är någon form av uppsåtligt spelad teater. Är det inte det så, ja, då är det ju inte det helt enkelt. Som sagt, det kommer om Utöja också vad det lider så här. Men jag återigen vill säga det att det är viktigt nu att inte fastna i enskildheterna. Viktigt, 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 viktigt. Sådär. Ja, det är så. Och som sagt, lite kärnvapen FF i Ukraina innan dramatiken eskaleras på vår skandinaviska teaterscen, sa vi igår då, och det kan man väl säga så här, men frågan är väl om det är så där jättetrovärdigt med den ryska upptagningen av de här fyra delrepublikerna. Kanske inte läge just nu helt enkelt. Så då försvinner den här ubåten. Vem vet om det inte finns en Mark Ramius där nu? Ja, vad sa de där i slutscenerna? Det var någonting om det här med skälen och ubåten och sådär, var det inte det? Ja. Jag vet inte ändå alltså. Som sagt, den går på Netflix. Den går på Netflix alltså. Och bonusen har ju som sagt talat om att hon har varit i kontakt med amerikanska myndigheter i saken, vilket inte borde få eller hindra en svensk nu alltså och förstå vad det är som är under uppsegling. Det är ju bara så alltså. Och ja, som sagt, Per E. Samuelsson säger att jag kan inte ens i mitt vildaste fantasi föreställa mig att tingsrätten skulle komma fram till att Brigitte Bonnesen har gjort något fel, säger alltså han. Och det kan man väl kanske säga då, säger någon
allting när han säger så. Han har ju överlag verkat ganska vederhäftig genom åren. Ja, en av de få naturligtvis, men ändå. Så ja, det är nog lite fågelkvitter som har varit igång under ett tag helt enkelt. Ja, så är det ju naturligtvis. Jaha, och det här med spel- och korruptionsskandaler alltså. Det är ju liksom... Det är vad det är. Alltså, Ukraina ska arrangera fotbolls-EM tycker man då. Det känns ju liksom lite sådär eljest skulle man väl kunna säga utan att överdriva. Det allra minsta. Och jaha, man får väl någonstans tycka då lite grann i alla fall i det här. Med att de här olika tvättinrättningarna alltså. Och omfattningen på de här beloppen alltså. Mm. Hur är det där med skuggbanksystemet? Ser man egentligen bara? Ser skattemyndigheter hur som helst? Vad som har ägt rum där i liksom? Ja, jag vet inte. Det är lite sådär konstigt alltså. Ja. Och det här med att man är så säker på att bonusen inte kommer torska alltså. Och samtidigt så är det här en stingoperationsbaserad folkbildning alltså. Mm. Ja, det är ju som det är alltså. Och ja, Swedbank skickar gärna pengar till Ukraina mer gärna än till Ryssland just nu i alla fall. Och som sagt, det är ju vad det är. Och den som inte ser det nu... ser ju inte det fortfarande, men som sagt, det är som det är nu. Och sen får man väl anstränga sig lite. Och det här med Pelosi, hade hon insideraffär i Nvidia? Det var Nvidia registrerat på Nasdaq och så vidare. Håller Nvidia på med chips, alltså halvledarkomponenter? Ja, jag vet inte hur är det där alltså. Och 16 000 tyska företag riskerar konkurs redan i år. Det är ju rätt så många, får man fan säga alltså. Ja, dagens PS. Och ja, är det så här att en sån här kommande krigsdelegation nu ägnar sig åt studier av amerikansk militär krigslagstiftning? Eller är man klar på den bogen redan? Man redan pluggar klart och vet vad som gäller? Mm. Ja, vet ju inte faktiskt. Och ja, det är mycket speciellt alltså. Krigsdelegationen består alltså av riksdagens talman och 50 riksdagsledamöter som vid behov kan ersätta riksdagen om Sverige skulle vara i krig eller i krigsfara. Och det senare kommer man kunna anfäkta hur lätt som helst om i händelse av en stor falsk flagga då när Ryssland gör något jättedumt då. Ja, ni får se vad som händer. Ja, talmannen är alltså krigsdelegationens ordförande och krigsdelegationens ledamöter väljs av riksdagen. En riksdagsledamot är behörig vara ledamot i krigsdelegationen även om ledamoten tillhör regeringen. Och det här är ju liksom en rätt så speciell tilldragelse. Och om Sverige är i krig kan utrikesnämndens ledamöter om möjligt efter samråd med statsministern besluta att krigsdelegationen ska träda i riksdagens ställe. Hindras nämndens ledamöter av krigsförhållanden att sammanträda fattas beslut av regeringen. Att det är nämndens ledamöter som fattar beslutet innebär att statschefen som är ordförande vid nämndens sammanträde inte deltar i beslutet. Kallelse till sammanträdet för utrikesnämndens beslut görs av talmannen eller vid förhinder för talmannen, vice talmannen och så vidare, alltså Julia Kronlid då, i det här. Det här är ju liksom, varför kommer de här sakerna upp just nu? Björn Söder tillsammans med kungen och så vidare och så vidare och så vidare. Det här är ju liksom snudd på löjeväckande och ingenting annat. Och ja, vi tog det här upprepade gånger häromdagen då, eller igår. Och vi måste få fler att så att säga, ja, vi måste få människor att engagera sig i det här.
Det går liksom inte att stå och skrika AIK eller Hammarby nu. Det kommer inte hjälpa. Vi måste få människor att hjälpa varandra att förstå det här. Och det låter ju som en uppgift som man tror inte ens är möjlig i det här landet. Men det är faktiskt så det måste gå nu. Jaha, och vad ska man säga mer då? Det är väl konstigt det här med att det kommer nu. Det här med bonusen alltså. Och som sagt, hur mycket har de pratat och hur vet man det? Det vet man ju inte såklart. Kanske hänger det här ihop med Durham. Kanske det här hänger ihop med massa andra saker. Kanske hänger ihop med Uranium One. Kanske är det någonting som har gjort att svenska banker faktiskt uppfattas som att de har begått brott mot den amerikanska konstitutionen i den meningen. Mm. Och som sagt, det här med krigsdelegation saknar nog inte riktigt betydelse i de här sammanhangen. Nej, det verkar väldigt konstigt alltså. Och ja, speciellt är det ju i alla fall. Det måste man ju säga. Och ryska soldater är ju sällsynt dåligt skick. De bar flip-flops. Och det är ju inte utan så att man nästan misstänker att de här människorna som de är tvångsinkallade då. Och som är geofensade och har fått sin spatialdata behandlad då. Mm. De kanske skulle ha flip-flops bara också. Det vet ju inte vi. Och ja, det kommer ju visa sig, för det är en sak som är säker i alla fall. Man har nog sett till att vidimera eller skaffa verifikat på underlag alltså för sina påståenden och vad som kommer sen. Det kan man vara helt säker på. Helt jävla säker. Jaha, och svenska bankerna går väl så där på börsen. Det gör väl inte så mycket kanske. Och Livgardets värnpliktiga övar i centrala Stockholm. Och de har legat inne då i storleksordningen 8 veckor. Ja. Skulle det bli så att det blir krigsdelegation och landet ställs på krigsfot, så kan man säga då skickar man hem dem där alltså. Det gör man då. Det är liksom ingenting att ha till någonting helt enkelt. Och som sagt, den här ryska mördardödsubåten, som faktiskt är den största ubåt som har byggts då i de här sammanhangen. Ja, det där är lite Belgorod. Mm. Ja, som sagt. Belgorod, ja. Novgorod har någon bäring på Nya Sverige också, har jag för mig. Kanske det, kanske. Mm. Jag missar något där. Eller? Ja. Ja, det här är ju speciellt i alla fall. Och ja, vi ska inte lägga så mycket tid på covid som vanligt. Det är faktiskt dumt bara. Det lär ju ges ändå som det. Som sagt, misstänkt fusk med elpriserna. Det kan röra sig om ganska mycket pengar, säger man då på SVT eller TV4 Play nu alltså. Hur är det med prisbildningsmekanismen här? Mm. Hur är det med den där påsen? Alltså produktionen här, konsumtionen här och sen den här prisförändrande säcken som bubblar och grejer. Och så här. Det kommer in grejer i rör och kommer ut grejer och så kommer ett helt annat pris ut. Och så är det ingen riktigt som fattar vad som har hänt där. Man kan mäta så här många enheter åker därifrån och så här många enheter kommer dit. Sen händer någonting på vägen. Hur mycket sånt händande har man råd med egentligen och varför ska man ha det överhuvudtaget? Är det nytta för samhället eller är det inte av nytta för samhället? Jag har ingen aning. Sådär. Ja, men ni fattar. Det där är ju faktiskt riktigt kul. Och fiffel med elpriser utreds alltså. Och ja, det där är ju frågan om hur noga utreder man det här och varför. Sådär alltså. Mm. Det är, ja, jättespeciellt alltså. Och som sagt, det här med Lars Vilks och Nimis och sådär. Mm. Det är lite udda, får man nog fan tycka till om. Ja,
Och som sagt, ubåtsräddningsövning på västkusten så fick vi se en film på också. Där var det gamla Urfen med och var dessutom gul nu för tiden och inte vit som jag fräckt påstod att den var sist jag såg den. Men ungefär vit. Den var faktiskt vit och orange. Men jag visste att den var, blev lite mer Beatles-influerad. Med tiden alltså. Och kände genast en elak ryckning i mungipan så här. Och tänkte det var väl det dummaste skit jag sett ändå. Men ja, man måste ju hålla masken, va? Det är viktigt det där alltså. Ja, och ja, jag vet inte. Vi får väl se helt enkelt vad som uppenbaras under de närmsta dygnen. För nu är det mer pressat än vad det varit någonsin i den geopolitiska sfären. Det är alldeles säkert faktiskt. Och vi får väl hoppas att vi får det här utvecklat under ordnade former. Och det här med att 2014 så förklarade Condoleezza Rice då det här med att CIA faktiskt kan köra ett terroristcase mot Nord Stream 1 och 2 piperna i Europa. Då var väl den ena på planeringsstadiet, den andra var i alla fall igång att byggas åtminstone. Men ja, har det varit, det har liksom det här, och det här har ju varit på fler ställen också, så jag håller på att intervenera i de här sammanhangen. Men nu är det ju det där alltså, att man måste ta hänsyn till förekomsten av den djupa staten som ett globalistintresse i det här, där länder samverkar mot den djupa staten. Det är ju därför ekvationen spricker hela tiden för de som inte gör det. Jag menar, jag tror väl fan det, att om man ska få den här teatern att hålla ihop liksom, då får man ju visa men ändå inte visa. Det måste vara så. Och det måste finnas dubbelspelare, dubbelspelare alltså. Det går inte annars. Och ni är fantastiska. Det är vad ni är. Och med det så vill jag väl påstå att vi har dragit igenom en hel del av det här i alla fall idag. Men jag har sållat rätt så rejält också. Och ni ska som alltid ha det största av tack. Ni är helt fantastiska. Och det här är ett helt fantastiskt projekt. Folkbildningsprojekt. Att få vara med i tillsammans med er. Det här är någonting som aldrig har hänt på planetens historia tidigare. Och med det så får jag väl önska er en alldeles fantastisk piglördagskväll. Så hörs vi som allra, allra senast på fredag. Det är ju så. Och som sagt, ta det lugnt. Ta det lugnt. Det blir ingen mutual assured destruction. Det är helt jävla säkert. De som har gjort den strategiska planeringen för det här vet exakt vad de gör. Det är bara så. Det är vidtaget mått och steg. Hur blir det egentligen hela tiden med de här negativa grejerna? Blir det så där dåligt som de säger, eller blir det inte det? Nej. Vad är det som händer med folkbildningen? Hur utvecklar den sig? Blir folk mer eller mindre medvetna? Ja, en del människor hamnar längre bort, så är det ju. Och där måste vi kanske vara lite vaksamma på, så det inte går så där helt åt helvete i alla fall. Men som sagt, senast på fredag, och med det önskar jag er en trevlig pig lördagskväll. Och som sagt, ta det lugnt. Det här går jättebra.